jag är Fireboy! Och jag är Watergirl! Wow! Skojar du med mig? Idag, mina vänner, ska jag och Yumi spela tillsammans ett spel som heter Fireboy Watergirl. Okej? Okay? Yes. Och vi ska se här nu. Jag är alltså den här längst nere. Och jag kan gå i eld. Så jag kan... Men här framme ser du, Yumi. Där är det ju vatten. Så du måste gå dit. Du måste gå till vattnet. Vänta, jag måste hoppa. Exakt. Åh, oh, titta. Jag kan... Och då kan jag hoppa över där. Och det gröna tror jag... Åh, oh, vänta. Jag vet. Okej, grönt, det skadar oss båda. Okej, då måste vi hoppa över där. Så vi drar den där. Oh, vi måste springa till hissen. Okej, kom upp här nu, Yumi. Ja. Och så tar jag den. Det är tur i alla fall. Barn survivor must be held. Okej, så en verkar som måste hålla i den här. Okej, om jag ställer mig där nu. Okej. Så åker den hiss ner. Snyggt. Okej, och sen så kan du då släppa den. Ja. Antar jag. Och så åker du upp. Okay. Men hur ska jag komma ner då för? Jo, men det fattar du väl. Ah, man knappar upp. Exakt. Jag tittar inte så noga. Okej. Vi ska se när mina vänner. Vi släpper upp nu i alla fall. Och sen så... Vänta nu. Jag kan trycka ner den här. Ser du vad stor och stark historia är? Okej. Men vadå? Jag är mycket coolare än dig. Jag är Watergirl. What? Vänta nu. Jag kommer inte upp här. Jo. Och kom boom. Igen då. Let's go. Så det här spelet går alltså ut på det här. Och man ska försöka klara av banorna så snabbt som möjligt. Ja. Och vi klarar av det. Det gjorde vi faktiskt. Så vi kör continue här. Så kör vi nästa runda. Och nu... Wow. Det här är alla banor man kan spela. Alla banor man kan spela, hörni. Det är jättemycket ju. Superduper mycket. Okay. Men roligt att man kan spela tillsammans också. Tycker du det? Jag tycker det är tråkigt att spela med dig, Yumi. Varför gör du det här för? Skriv ner i kommentarsfältet för oss, mina vänner, att ni måste skriva. Vill ni att jag och Yumi ska spela mer tillsammans? Mm. Berätta det för oss i så fall, okej? Okay? Ja. Låt mig säga. Okay. Du ska gå uppe i alla fall. Du går uppe och sen så byter man. Sen kommer du gå nere och jag uppe. Okej. Det här har vi nu. Jag tror på det här, Yumi. Okej, jag står kvar. Så springer du då. Okej, okay, då måste jag ställa mig här och så springer du. Skynda dig, Yumi! Ja. Boom! Jag tänkte upa det där faktiskt. Yumi! Lugnt och metodiskt här, Tommy. Inte för långsamt. Alltså, Yumi, vad långt. Okej! Det var ingen som sa att det där... är supersvårt, du. Okay. Du stoppar samtidigt. Okej, ska vi göra det här samtidigt? Alltså, okej, vi provar igen. Vi springer här. Jag springer upp nere och så springer du uppe. Ja. Okej, så vi måste alltså tajma det där på något vis. Det där är jättesvårt skulle jag säga. Vad tror... Ah! Jenny! Jag klämde fast dig. Okej. Okej. Hoppa inte för långt här nu, Yumi. Nej. Okej. Man kan ju vända i luften. Ja, så. Det kan man. Så... Men alltså, du ska ju sikta på den. Okej, du tar den längst bort. Så måste jag anpassa mig efter ditt hopp. Så sikta på att hoppa längst bort, okej? Okay? Så jag bara hoppar efter dig, okej? Okay? Ett. Oh, nej. Två. Alltså, jag är nervös. Okej, kör nu. Ett, två, tre. What? Ej, vänta, jag tror inte det är inte sådär man ska göra. Man ska hoppa, direkt. I reklamen från Dice så finns nu Yumi och Tommys alldeles nya tie-dye-set. Öppna nu då. Ja. Okej, nu kör vi mina vänner. Okej, så jag provar först nu. 1, 2, 3. Boom. Boom, let's go. Och så kör jag nästa också. Boom. Okej, där har du ju med. Du måste nog vänta lite grann tills. Nu har de vänt sig här. Och sen direkt hoppar du. Hopp. Boom, let's go. Okej, nu, den här sitter ju inte så himla bra nu. Yo, ursäkta, kan du vända åt andra hållet? Exakt, och flytta musen där också. Om du inte är riktigt skillad, Yumi, då kanske du kan hoppa på den här kanten. What? Du är värsta höjdlängdhopparen, skojar du med mig? Jag hoppar höjd, vet du. Längd är det, Yumi, du hoppar långt. Sådär ja, då har vi klarat den här banan också. Trevligt. Så att, jag vet faktiskt inte hur många banor det är totalt. Men jag har vadå, det var ju hur många prickar som helst. Exakt, jag tror det är väldigt många banor. Väldigt många banor som man kan se. Man kan välja olika vägar sen också, vilket är coolt. Alltså den här leveln ser helt 100 maxad ut. Tror du den är bra? Tror du den är svår? Det tror du den räcker bajsare? Okej, jag går på höger, jag vet inte vad du håller på med, Yumi, men gör typ fram. Åh nej, vänta, jag glömde den där. Ge mig den där. Jag måste ta alla medaljer, alla diamanter måste jag. Okej. What, vänta nu. Den här är svår, Yumi. Yumi, kom hit. Jag springer i luften. Kan vi få ett litet roligt montage när Yumi springer i luften? Alltså jag kommer därifrån. Jo, men du gör det. Tro på dig själv.
Tro på dig själv. Släpp en fjärt så åker upp i luften. Och yes! Nu, äntligen. Släppte du en fjärt eller vad är det du gör? Stanna. Ser du? Det är lurigt. Okej, du kan åka ner dit om du sen hoppar direkt till höger. Okej, glid ner sakta. Jag vågar inte. Jag tror på dig, gör det. Okej, neråt. Och så hoppar du tillbaka. Boom, let's go. Var det svårt eller? Nej, det var inget svårt alls. Okej, då ska vi se. Men vänta här nu. Boom. Jo, boom. Men det är dit jag skulle. Ja, vilken tur. Jag tänkte jag skulle ta andra sidan. Då kör vi nästa level, mina vänner. Det här kommer att bli så bra. Okej, continue tack. Vilken väg tar vi? Eller kan vi ens välja väg? Åh, nej, det kan vi inte. Okej, vi måste köra den här först. Okej. Vi måste köra den här banan först. Okej, vart är jag? Jag är där nere. Och jag är här uppe. Okej. Vad roligt. Kan du prova han ner? Nej, vänta. Vänta, det där vart fel nu, Yumi. Vart är fel? Det hann inte. Jag skulle hoppa på den här hissen. Så, hur gör vi det här nu? Kan du gå upp och trycka på den här knappen där borta? Är det du ska göra? Nej, vet ni vad, mina vänner? Jag tror vi måste göra om den. Jag tror vi måste resetta faktiskt. Så om jag hoppar upp på hissen. Jag puttar dit den där. Pussar du den? Var det du sa? Du pussar blocket. Vad håller du på med, Yumi? Det här är konstigt, okej? Och sen hoppar jag upp och trycker på knappen. Jag vet dock inte vad det ska göra. Nej, du blir ingen bra. Hoppa över där. Jag fattar. Jag ska hoppa över. Du ska först över där. Lätt. Just det. Där kan ändå gå. Och sen släpper du ner. Och så drar jag i den här spaken. Okej, du ska du gå vidare. Du ska gå vidare, Yumi. Precis. Vänta. Nej. Jag ramlar ner. Nej. Men vänta, det kanske är lugnt nu. Det är lugnt nu. Nu kan jag komma vidare här. Kan du det? Ja, men du ska ner också. Jag fattar. Okej, så du hoppar dit precis. Och du får alla diamanter. Snyggt jobbat, nu ska jag försöka. Det blir ofant. Nice. Boom! Vi klarar det igen. High five, Yumi. Bangly bungly bangly doom. Ser ni, vi har så många vägar att välja mellan. Vad vill vi? Jag vill gå neråt. Neråt till vänster. Men det är kort ju. Jag vet, därför vi kanske kommer komma max level. Nej. Vad är det här för någonting? Okej, du ska hoppa upp först. Hej Yumi, hur är det på andra sidan där? Jag saknar dig också. Kom igen då. Spring igenom. Vi måste ta ut. Okej, vi gör så här. Vad händer då? Precis. Och sen hoppar du upp. Exakt. Sen ska du alltså dra den där spaken, va? Jag misstänker det. Okej. Så du kan komma vidare. Och boom, tack så mycket. Snyggt. Och då kör vi vidare här. Och då borde jag kunna dra den här spaken. Jajamän. Det här spelet, eller den här banan såg ju svår ut i början. Och det brukar vara så, mina vänner. Är det någonting man känner verkar svårt till en början, så är det för att man inte vet vad man gör. Men sen när man sätter sig in i det och försöker lära sig mer, då visar det sig att det kanske inte är så avancerat ändå. Nej, precis. Och titta. Nu ska vi bara över till de här. Det är ju hur lätt som helst. Okej. Det var så lätt som helst. Okej, kan jag få en stor fet tumme upp på den här videon? Det kommer hjälpa både mig och Yumi att klara av det här. För att nu ska vi försöka lista ut hur man gör det här. Det har varit genast mycket svårare, känner jag. Mycket svårare. Ja, nej, när du bara pratar om att det här var lätt. Nej, men kolla nu, Yumi. Du hoppar inte ner. Utan jag hoppar ner hit först. Kolla, boom. Så hoppar jag av här. Bang. Ja. Nu har jag massa tid på mig. Och sen kan du åka ner och hoppa av den första diamanten. Men jag vet inte om jag vågar det. Nice. Okej. Och nu egentligen ska vi försöka ta den sista diamanten där. Vänta nu. Hur är det vi gör då? Om jag hoppar på här och åker den upp, eller hur? Ja, precis. Okej, jag tror inte vi kommer att klara av det där. Nej, exakt. Okej, så du gör så här. Vänta nu, det här vart inte bra för någon, va? Vänta, okej, vi gjorde lite misstag. Vi gjorde lite misstag. Exakt. Men kan man göra så här? Jag testar först här. Om jag kan gå ner här och så... boom! Det går! Men tror du att du kan komma in där då? Det är det jag måste försöka. Det är enda sättet, mina vänner. Okej, vi testar nu. Boom! Okej, jag vågar inte. Okej, vi testar igen. Boom. Okej. Vänta, du kan. Du kan ju vända i luften. Nej! Skojar du med, mina vänner? Tusen tack för att du kollade på den här videon i alla fall. Det var jättekul att spela tillsammans med er och spela tillsammans med dig också, Yumi. Vill ni se mer av det här spelet? Skriv det ner i så fall i kommentarsfältet. Och gå in och prenumerera på mig. What? Just det. På min kanal med om du inte gjort det. Ha det bra nu! Hej då!